Sådär, då har vi ett nytt ansikte i rutan här och det är faktiskt från utomlands. Hallå där, vem har vi med oss? Kalle Gislin Nyqvist, verksamhetsledare och huvudtränare för IFK Mariehamns ishockey. Där ser vi. Det var helt nytt för oss här i Hockey 2an. Först och främst vill jag gratulera till segern i Allsrean. Tack så mycket. Det var ju inte dåligt gjort. Det innebar ju en direkt kvalificering till kvalserien. Och jag har tittat lite på era resultat där. Det är lite blandade resultat faktiskt. Grundserien där var det lite fram och tillbaks. Men ni hamnar ju i topp här nu i Allsrean. Vad beror den där variationen på så att säga? Är det vilka gubbar ni har haft med er eller vad säger du? Ja, dels så är jag nu som huvudtränare i det här laget och jag har spelat i laget innan. Så jag tror att i början av hockeytränaren Östra Appa så tror jag att det tog ett bra tag där innan vi började hitta ett gemensamt sätt hur vi ville spela och jag tror att vi försökte känna av varandra. Ursäkta. Ja, det är lugnt. Kör på bara. Ja. Och sen under säsongen så har vi väl lyckats få med några gamla rävar och lite nya ansikten. Helt enkelt jobba efter. Vi har haft sådana här delmål under säsongen att vi hade, så första mål hade vi att nå all trean. Sen efter det så satte vi som mål att nå en topp 4 placering i all trean för att slippa playoff 1. Sen hittade vi ett jättebra flow och lyckades ta med oss tunga speciellt borta segrar och hade jätteroligt. Och på det sättet så ökade självförtroende i gruppen så nu sitter vi här och tittar på kvalgivet. Jätteroligt. Men du, vad kan man säga att ni har för typ av hockey? Är det någon skillnad mot svensk hockey tycker du? Ja, lite grann skulle jag ändå våga påstå. Vi försöker spela ganska snabb ishockey egentligen. Vi försöker vända spelet ganska snabbt och inte åka ner hem igen och ta ny fart. Vi försöker vända spelet snabbt. Jag menar, vi har ju svenskar också i vår trupp, så jag vet inte. Det blir alltid... Det känns som att det alltid blir lite av en landskamp när vi spelar mot svenska lag. Jag tycker att eftersom jag varit med några år med det här laget så känner jag liksom att det har blivit väl kanske lite väl och det kanske lyfts upp lite mycket det här att det är en landskamp på något sätt. Det måste vara en rolig grej så ändå så det här. Ja, men vi har ju harvat på i trean ganska många år. Sen kom covid och vi var en vända till Finland och spelade där. När vi fick resa utomlands med våra restriktioner. Så vi känner väl de flesta motståndarna ganska bra. Och vi känner, eller spelarna känner andra lagets spelare och det här. Vi har inte så mycket att göra här på vintrarna faktiskt på Åland, så vi tycker om jättemycket att åka och prova båten och spela i Sverige. Det måste nog ändå gå lite mer in som en livsstil hos de flesta i vår trupp. Det är att lira där så. Ja, men du, det här med just att ni spelar i Sverige, hur är det skillnaden då att spela i Finland? Ni har ju valt Sverige då liksom, men det är väl i princip lika långt att åka till Finland och spela, eller? Nej, inte egentligen.
till Finland så skulle vi behöva Amaförstre som är färja i 5 timmar. Mm. Och sen därifrån då dela till spelplatsen. Så, så de resorna blir betydligt mycket längre. Och jag tror att det är ett beslut som har tagits på någon gång på 90-talet tror jag. Så att Åland har fått dispens att spela i Sverige då. Och det är flera sporter också, innebandyn, volleybollen och en del fotbollslag lirar också i Sverige. Och det är, vi har två timmar till Grisslehamn och sen därifrån brukar det oftast vara inom en timme två som vi behöver åka i bil eller buss och det här. Och då, på det sättet så kan vi också vara hemma sen oftast till kvällen sedan. Ja, det är ju perfekt. Men du, nu när vi kommer över här med våra hockeytvåanlag, vad kan de förvänta sig i publiktryck? Blir det bra drag på läktarna, tror du? Ja, alltså det är helt otroligt att vi har så mycket folk där på våra hemmamatcher. Men det kanske, den publiken kanske inte är den mest högljudda. eftersom alla känner alla på den här ön så då tror jag att man kan tolka det som pinsamt om man då höjer rösten på en hockeymatch. Det blir säkert jättemycket folk på läktaren. Det känns som att folk är ganska taggade på ishockey just nu. Så vi väntar jätteivrigt på att få möta Göta och Sudret. Ja, men det blir ju fantastiskt roligt. Och jag ska nog komma över dit igen. Jag har nog varit där förut många gånger. Till och med spelat i Islandia. Om man tittar noga på sargkanten där så finns det nog märken utav mina tänder där. så att jag känner till ishallen. Så de sitter bredvid varandra. Ja. Nu ska vi se, det är lite dålig mottagning nu. Nu är vi med igen. Ja, nej men vad roligt hörru. Vad tror du själv om möjligheterna att komma ett eller två? Då är det helt plötsligt spel på en annan nivå framöver. Ja, alltså vi utgår ju ifrån de seriebestämmelserna som har blivit skickade till oss och där handlar det om att lag nummer ett kvalificerar sig till hockeytvåan. Vi har inte fått någon annan information att det skulle vara flera lag. Aha. Så vi har varit lite som frågetecken här när det beskrivs som att det är topp två lagen som kommer upp. Ja. Så tolkar jag det i alla fall. För annars åker det ut en hel radda med hockeytvåanlag. Vilket fall som helst. Vi får väl se vad som händer helt enkelt. Och ni börjar att åka till Gotland. Mm. Är det inte så? Ja, det stämmer. På lördag åker vi iväg på. Ja, vi spelar lördag och så åker vi iväg på fredag faktiskt. Ja. Riktigt tunga resor faktiskt, men det fungerar tror du? Ja, nej, men vi är vana med resande, vi trivs med varandra så vi tycker att det bara ska vara lite skoj och komma bort från vardagen här. Ja, men det blir fantastiskt kul. Du, vi återkommer i hockeyfrågan och önskar er lycka till framöver. Ha det så bra. Hej då. Tack så mycket. Hej. Tack, hej.